Jag ska beräkna sannolikheten att ett däck av den här typen har en livslängd mellan 5000 och 6000 mil. Så det första jag gör är att jag tecknar vad det är för något jag ska räkna. Och jag går till granförlänget och letar rätt på min täthetsfunktion. Sådär. Så jag ska räkna en integral från 5000 till 6000. Av det här då 1 delat med så är det standardavvikelsen och den är 400. Så det blir 400 gånger roten ur 2pi gånger e upphöjt till. Och så är det minus och så är det x minus medelvärdet. Så det är då x minus 5500. I kvadrat delat med 2 standardavvikelser i kvadrat. Så det är 2 gånger 400 i kvadrat. Sådär. Och så ska vi skriva ett dx efteråt. Det där då är ungefär lika med någonting. Och då går jag ut och så går jag till läge 1 här. Och så sen stoppar jag in standardavvikelsen. Och den hade jag skrivit ett s på. Så jag skriver 400 är min standardavvikelse. Så jag sparar den i minnescell S. Sådär. Och så sen har jag ett medelvärde som är 5500. Så jag skriver 5500. Så sparar jag det som minnescell M där. Sådär. Så. Och nu räknar jag allt det där. Så då trycker jag options. Kalk. Integral. Och så sen så skriver vi funktion, vars, graf, skriver y, skriver 20 där. Från 5000 till 6000. Sådär, execute. Och då får jag det till 70,7887. Så ungefär 79% sannolikhet är det att det här däcket har en livslängd mellan 5000 och 6000 mil. Så.